Hör du mig bra, Anton? Tummen upp. Klock, högt klock, högt klock. Nej. Yes. Vilken räddning. Ja, nej. Han är på mål, Tony. Snacka om kalldusch. Nackdel med vår målvakt. Men vad är det för? Ett upp. Ja, vad rädda våra spelare. Det är inte så många kvar. Jag har. Låt Kalle få lite slippa. Tack. Ha, fyra räddningar. 10 sekunder. Åh, herregud. Det har alltså gått 8 minuter. Idag går klockan sakta. Och vi har gym efteråt. Ta på oss. Mycket bättre för gym innan. Tänk att det är gym sen. Säg inte grejer. Ja, det jag säger. Nu blir man automatiskt 10% sämre. Ja. Bra klubba! Bra klubba! Bra! Klubba. Upp. Bra, Valle. Bak, ta upp klubban där. Good job, Caps. Micke Kapla. Bra jobb. Eddie på tårna då. Lite som en själv. Lika rask. Jävla törstig. Fan, armen är tung. Han passar sig. De kommer i närheten. Men! Bra! Nej, den var blåst. Var samme! En till! Det gör ont. That's a dirty play by a dirty player. Oh yeah. Det gör ont. Nej, byt på den samma. Vad ont. Slår ni igen. Osportsligt. Ja. Nej, han i axeln. Det är inget skydd där. Var bra med nacken eller? Ja. Sar alltså. Usch. Tack för att du bryr dig. Han frågar inte om det gick bra ens. Typiskt. Nej. Ja, det är helt sjukt. Egotrippen. Rätt åt han. Sarken. Usch. Byte. Yes. Min tur. Tack för att jag får chansen. Får du någon sarken sköt med eller? Nej. Nere vid stolpen. Bakom flänna. Skjuter mig upp mot nacken. Han var inte för att uppgå så högt. Nej, jag vet inte vad som hände. Har han bytt klubbor? Jag måste ha gjort det. Jag fick mig jätteont. Jag stod här på axeln på sidan. Kan du blåsa? Ah, lite vän. Där. Ja. Ja, mycket bättre. Åh, oj. Nu rör armen igen. Oj. Är det för övning? Va? Vad är det för övning? Tog det? Fan, vad är det för övning nu då? Kan det vara? 2-2. Vad är det för övning? Är det 3-2 eller? Jag tror 3-2 då. Vanlig liksom? Ja. Ja. Inte min favorit. Vänta, kör vi bara på en sida? Ja, men... Så jag här och...
Sara Målgård. Det är där ni gör Sara Målgård. Ja, en dålig koll på övningarna då, känner jag. Ja, nu har Sami varit här och stått. Nu är Målgården inte bra längre. Vaktmässan, kom in och kör igen. Jag fattar inte de åker som kan träna på såna här när det är massa snö. Ja. Nej, jag förstår inte det. Sära Målgård, Sära Målgård. Nej. Men städa Målgården, Kristoffer. Kan ni kolla? Ja, det flyger. Skate, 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 skate! Ja. Inte. Kristoffer. Kristoffer. Firken! Firk. Firk, firk, byte. Tack chansen. Bra Eddie. Mycket bra målvaktsarbete. Tack, tack. Nej. Tack för den. Nej men, står du? Ja, jag vilar. Bra, bra, bra. När gick vi på ens? Alltså, hur länge har vi kvar tror du? Timme, två. En sand, en sand! Oj. Kom Valle! Skate, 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 skate! Ha, bra tackling. Satt det som ett frimärke. Linus Sjödin, frimärke. Ja. Rid mig som en dalahäst. För jag kan faktiskt se dig när du superlångs på Snapchat som är riktigt bra. Over! Slut. 0-0. Målvakterna vinner. Målvaktsseger. 0-0. Kunde inte gjort det utan våra backar. Sparar man alltid det roligaste till sist. Bra bit. Upp till mål va? Skate och gym. Mål är upp mållinjerna. Kom igen! Är vi igen? Nej, kan inte ha vi igen. Är vi igen? Inte igen. Inte vi igen väl? Man har inte byggt för detta. Alltså jag. Vad skönt, vi fick vila lite extra. Jag tror inte det har löst annars. Jag såg det, du hade ju kunnat köra först. Tror du det är lätt att skata med skål 6 eller? Ja, nej. Det är inte lätt att skata med skål 6. Men jag har ju haft det på raksträckorna. Jag har ju typ samma. Ja. 32. Ja. Jag måste köra max push varje skär för att inte tappa fart. Ja, jag är nog 14 eller någonting. Ja. Så det borde vara för dig. Men, vi vann målvakterna. 0-0 matchen. Igen. What a surprise. Ja. Det är inte mycket skott idag. Nej, skönt. Övningen, sen var det lugnt och skönt. Vad är det man brukar säga? Another day in paradise. For the love of the game. For the love of the game. Ja, bra. Ja. Du ska jobba på gymmet. Jag ska lyfta skrot. Här är vi bom. Ja. Kalle, na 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 na.